Ja, jag fastnade i ludd. Jag tankar åt dig. Det är lugnt. Jag bara satt. Kitchen dead. More in kitchen. Ja. Skulle du chilla för fan? Vad tar jag? Ja. Han blev... Kolla kitchen nu. Nej. Gamla fyra svärdet. Han gick ut. Cleanse och flash. Jag är stugan. Vän, min vän. Driver du eller? Alltså jag är så jävla dålig på det här spelet. Varför spelar jag? Flygande vän. Flygande vän. Huvudet är ofarligt. Flygande vän. Runka av huvudet. Ja. En klassiker. Runka av huvudet i Steve Keller. Men alltså, det var ju för fan kills, jävla kukar. Ja, tack. Ni kan dra åt helvete. Runka av huvudet i Steve Keller. Ja, den är runka på YouTube. Runka av huvudet. Ingen hem, snacka på. Ingen hem, runka av huvudet. Va? Ja, den går ju. Ja, ja, det är gött. Så jävla skönt. Runka av ett huvud. Pushing in B. Ni går och viftar på. Han lägger bara handen på honom. Lägger näven framför nos. Pappa, bakom oss, what the fuck? Resen. Men, va? Kom ordet på. One was BFs. Rätt. Fan kan han göra så mycket damage? Nej. Planting for short. Nej, ska jag dö för det? Men vad? Vad är... Vem ska stå framför? Man ska inte kunna poka. Nej, då ska ni få se på en som kan spela fegt. Fy fan alltså. 5 HP on site. Men du vill se vad vi möter, det går inte igen. Ja, men vi har ju en flygande jävla farkost som ska in och bara... Nej, men dö inte. Alla. Nej, men vad gör han? Vad gör han? Farkost i... Vad gör han? Nej. Han visste att den hade 5 HP, så går han ut och bara skjuter halva magget i backen. Ja, jag är så stor. Hela tiden sitter jag fast. Det är möjligt. Det är för fan 95 på honom. Åh, snälla. Det är inte vad möjligt. Han behövde pricka en av de ett skott, han missade båda två. Ja. Så det går inte, jag sitter fast hela tiden. Maybe T1 site, one on short. Eller? Går inte att spela Orkheim mot sådana här dagar, det finns ingen möjlighet. Ja, jag hade somnat sig. Vad är Kuriken på? Korta, jag kommer inte, jag kan inte se han. Han kan visa sig. Hon måste vara där. Vi måste ju få frikul när jag och Jonathan stunnar en person liksom. Åh! Oh.
Ja, hon flashar. Flytta dig. Äcklets återkomst. Men alltså, jag driver inte alltså. Jag... Någon måste ha stairs. Jävla bubblor som ligger. Ja, det är hennes boll. Nej. Snälla. Han lägger ett jävla skott och lyckas pricka mig direkt. Kom igen, HP. Spräng av nejna bomben och spräng. Jag bara rullar ju in den, jag kunde inte... Det har sprungit bort för det är det... Jag vet inte vad du var. Jävligt. Oh my god. Jag rullar in den i full... För damage. Jag sprung precis i underhåll. Då hade jag 2 HP från här. Det kommer inte göra någonting. Vad fan ska jag stå? Vad ska jag göra? Jag kan göra att stå före mig, men tills de blir låg. Mm. Man ändå kunde det. Ulten, hur fan kan man ulti? Min jävla ser det här. Okej. City. Jag går efter, jag går till hoppet. Men... Varför blir de inte stunnade när jag lägger den på dem? Är det AK-ämnet eller vad fan pågår? Varför kör hon komet? Oh, bra spelat. Bitch. Han gjorde det där, jag tuggade sönder dem som bottar. Men jag fick slut på tid, tyvärr. Ja. Har du random hacksat innan bara? Det är svårt att veta, så har du ju vunnit. Ja, jag tror han satt och kröp i trappan. Han var ju kul. Ja, jag orkar inte alltså. Jag ska kunna ens röra mig. Men de fuskar ju! Han tittade, han bara vände sig om det. Skitsnabbt. Blir du one-tappad? Vad fan slog min far? Hittade slope och så när jag kom upp connector så bara vände sig om på 2 sekunder och skjuter mig. Jag ska ha Thor. Jag gav dig E, Willem. Skjut. Det gjorde inte så. Nej, död. Nej, han lever. Nej. Jag tror jag kan döda den så här. Va? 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 Och du fastna. Jag menar, det är helt sjukt alltså, vad hon bara glider på en jävla räkmaka alltså.
Och så är det ult igen. What the fuck? Jag orkar inte ens. Fördör han inte. Take me out to a play, shoot between the... Jag överlever med 20 HP. Va? Den prickar mig? Och låta Lila försöka pika ut någon, han är ju... Hyfsat, vi kommer inte ut här nere i smoket. Jag har inga spells upp för dig nu. Ja, du är död. Jag är död. Jag är fruktansvärt jävla tanke, men jag blir... Varför jag har gett iväg min W, herregud alltså. Alltså det går så dåligt för mig. Alltså det går så jävulusiskt dåligt, fy fan. Ja, pusha ut ni då. Jag sitter fast. In i vägen. Var är bomben? Vad är bomben? Det kommer en massa granater. Ja. Men då tänker inte jag gå efter. Alltså jag skojar inte. Vad har hon kläns eller? Hon kör med kläns! Står hon levla i buskarna? Ja. Någonstans. Då har ni kitchen eller? Bakom. Jag vågar inte. Går du får face-checka. Ja, fy. Och hon behöver överleva. Lås! Jag kan inte röra mig! Det är för lag! Men vad fan gör han? Han kan ju lätt döda honom. Han är support. Ja, men. Han kanske inte hade spel. City dead. Åh, låt mig vara bara. Äckel. Varför plantar vi inte? Jo, vis. Direkt. Alla har alltid flash. Alltså. Jag fattar inte. När vi mötte en väg, alltså, han la den ju hela tiden helt perfekt. Inte en flash någon gång hade vi uppe. Jag vågar inte gå när jag tog. Kom äckligt. Om jag inte kunde vara slow i teamet. Ta två skott på honom. Jävla galning. Så står de under torn och det går inte att göra.
Nej, men ta den du, du pangar mig. Vad fan? Du ska uppryga all. Ja, jag glömt att jag gör det min te. Alltså, jag... Fan, jag kan inte göra. Jag fick inte iväg min ulti. Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. It's on sight. Fan. Jävla fitta, kom ut med kniven nu. Smoken är sitt och plant. Gå hem igen. Min kompis bredvid bara står där och glor. Bevittna mord. Bevittna mord. Kör ni ranked eller? Eller någon? Jag hade trust för min lagkamrat som stod bredvid mig på site, men han sköt vid. Han sköt han efter att han hade knivat mig. Går de? Det var flyga in på site med en Mach 10 och de blev chockade för det är idiotplay. Jag vet inte vad de ska ta sig till, bara flyger på en dåre från ingenstans. Skjuter alla i nyllet. Fullständig panik blev det. Nej, jag failade min smoke. Jag får inte iväg mina spells. Jag är uppe, men jag ser inget. Nektar... Syndra, vad? Nä, så hot. Det står en ADC bredvid. Det står en ADC bredvid. Hon lägger ult in på mig, vet du. Jävlar, nu ska du ju dubbla. Stairs. Är Witsend bra? Ja, men så är han kon. Witsend, bro. Jungle. Jag måste överleva mot det här skitlaget. Men jag tar XP dock. Jag vet vad din jävla. Tror de skulle dö på mig där, det går inte. Fan, skulle jag ut och pika där för fick jag här blomnöret. Asså, jag tog fortfarande av den där dagen. Skadhjulen som fan är ändå. Korne. Skiter jag av korn. Jag är ute, Ludde. Hon dog inte. Har kör hon en heal eller? Planket. Nej. Jag tar till honom. I'm low. Jag har 7 HP. Det är dags att dö igen. It is time to die. Han har så mycket life till så han så åker upp ju som ingenting. Ta HP gör det då. Ah, fick det göra det. Ah, hon. Fan, ska vi ha en blate mot det här kan jag? Nu! Alla är så jävla, de har så mycket HP allihop. Va? Fan är jag? Fan, köp en Blade of the Ruin. Blade of the Ruin? Det är så jävla mycket HP, jag ska ha en ruin alltså. Ska vi ruinera det jävla? Jungle one. Ja, äckligt. Jag har inte mina seder typ. Det var fel. Tack, Fred 4. 100% jag tror att...
20 HP. Take me out. Han är i smoken någonstans. Vad fan ska du göra? Vad fan tänker du göra? Vad fan ska du göra? Vad du tänkt att du ska göra? Nej, jag kan inte gå. Han backar ner en jävla crack. Ska han göra? Vad du tänkt att du ska göra? Han har 30 HP. Brother out. Thanks. Wits and Röda Game.